Hej och välkomna till Gastronomiskt samtal hos Mattias. Vi fortsätter att borra i Äkta Sylt och dess historia och framtid. Nu går vi in på avsnittet. Jag kan läsa innan till det. Äkta Sylt möter framtiden, vägen framåt. Och vid bordet har vi André, Karina, Yvonne, Ann-Sofie, Monica, Eva och Helena. Hörrni, nu ska vi fokusera på framtiden. Vi har gått och tittat på var Äkta Sylt är sprungna ur. Vi har också tittat på vad är det som är utmaningen när man samarbetar. Och sen vet ju ni att ni har beslutat för att fortsätta samarbeta. Så nu behöver vi titta framåt. Hur går vi vidare med Äkta Sylt? Så då tänkte jag så här att ni har ju testat en rad olika saker. Vad är det ni nu har beslutat för att fokusera er på? Prenumerationen. Syltklubben. Den vill vi jobba med tillsammans och utveckla. Varför det? Dels så känner vi att den är, det är en väldigt liksom nytänk. Det finns, som vi har sagt förut, så finns det ju inga som håller på med det. Så det tycker vi att det passar oss att göra någonting som inte är självklart marknaden. Och sen också att vi kan få ut smala serier av någon sylt. Alltså vi behöver inte koka, alltså då kan man testa några nya frukter och bär. Och man kan planera innan. Inte minst. Är det annan som ni fler som är, har alla sagt att ni vill samarbeta kring prenumerationssystemet? Ja. Ingen som har beslutat sig stå utanför? Utav er. Okej. Vad är det då som gör att ni ändå beslutar för att vara kvar i det här delen av samarbetet? Karina? Ja, dels för att man kan se exakt hur mycket det blir över året och som ansvisa också planera ligga i framkant med sin kokning och planering. Och att det för min del kan det vara just för tillfället i varje fall bra att det är lite mindre mängd som ligger just det där med i plan, ja, hur ska jag förklara, i för jag tappar ordet. Du hinner planera. Jag hinner, ja, så kan man. Det var en. Jag tycker att det är en tuff produkt. Alltså en rolig grej. Även om man säger vi har en låg försäljning så kan vi använda den. Vi kan förmedla ett budskap. Vi kan prata om den. Den kan växa. Vi kan låta den växa bra mycket innan den slår i taket. Och som framförallt är att vi kan kommunicera den utåt. Och än så länge är vi ensamma om den på marknaden. Vad är för målsättning nu för framtiden när det gäller prenumerationssystemet? Har ni hunnit formulera det? Mycket av det ska vi faktiskt prata om i eftermiddag. Mm. Hur vi ska, då kommer vi ju lyfta alla de här frågorna angående prenumerationen. Hur vi ska marknadsföra det, ska vi göra det via tidlöset annonser eller vad ska vi via Facebook? Och vi har ju flera idéer på gång så. Men samtidigt är det också, erfarenheten är ju att vi hittar på väldigt mycket. Så att liksom, jag tror det är viktigt att vi tar med oss nu som vi går in i prenumerationen. Det är liksom att göra en sak i taget och se vad genererar det. Alltså utifrån uppsatta mål. Säg att ja, men vi vill ha 100 nya prenumeranter. Och då har vi ju satt olika förslag på hur vi kan nå dem. Med medier som du säger, antingen annonsering eller direktutskick till ett antal kunder. Lite nya sätt att sälja som kanske inte bara hör till prenumeration utan att du kan hälsa till mamma eller grattis på födelsedagen. Alltså det finns olika förslag som vi vill jobba vidare på. Och vi är ju inte framme riktigt där än. Men om jag tar fasta på det att vi ändå ponerar att ni är överens om att det är 100 nya prenumeranter. Vi kan väl ändå ta det som ett arbetsmål. Hur ska ni säkerställa då att ni når dit? Ja,
För det är ju det som är historia, är att ni har tagit beslut och sen kanske inte varit alldeles solidariska mot de besluten. Och där, hur ska ni nu säkerställa att ni verkligen jobbar mot det här målet? Vi måste ju våga prova olika varianter. Som till exempel, vi har ju inte satsat på annonsering. Och det kanske vore bra att man provar en sån sak. Vi kanske måste prova andra saker. Vi har ju, hittills så har vi jobbat väldigt mycket själva med att vi ska göra allting själva. Och en variant är ju då till exempel att sätta ut annonser via Facebook eller via lite sån här feel-good-tidningar kanske. Till exempel, ja. Annonsering skulle kunna vara ett nytt steg för det. Det skulle kunna vara ett nytt steg för okay. oss, absolut. Hur organiserar ni det här? Det ska fortfarande vara ett samarbete eller ska ni lägga ut det här arbetet? Eller hur ska ni göra? Alla tittar på Helena. Ja, precis. Jag ska vara tyst. Då tittar jag bort åt den andra änden av bordet. Mm. Hur ska ni organisera det här arbetet? Jag tittar på Yvonne nu då. Ja, du tittar på mig nu. Ja. På dig. Jag tror att vi behöver bli tydliga i vem gör vad. Och sen, alla kanske inte behöver vara inne i alla delar. Utan när vi delegerar ut saker och det hamnar på mig till exempel, då är det upp till mig att göra det. Men det är också min skyldighet att klarar jag inte av att genomföra det så måste jag tala om det. Det får inte bli stopp. Utan gå hela vägen ut. Då. Och sen lita på varandra. Tror jag, att har vi delegerat en sak till någon, då får vi lita på hur det görs. Och sen, okej, that's it. Nu var det Eva som gjorde det på sitt sätt. Jättebra, fine. Även om det, jag kanske hade tyckt att man ska ha gjort på ett annat sätt. Va? Inte fastna i det. Så det är ett löfte från, det skulle kunna vara ett löfte då för det här fortsatta samarbetet. Det är att ni delegerar och litar på varandra. Mm. Och ger ett mandat. Ger mandat, ja, precis. Och det har väl varit ett av de sakerna att ni inte har gjort det riktigt. Gett det där mandatet fullt ut. Eller? Ja, det tycker jag. Alltså, vi ger mandat, men jag tror inte alltid att vi litar på det för att vi vet någonstans men det kanske inte blir gjort. Och, alltså, men vi behöver inte gå tillbaka till det. Jag tror att det är viktigt alltså, att dels bestämma vad vi gör och vem gör det. Sen hur det görs, det kan ju också vem bestämma. Och man har en tillit till det. Och sen men, blev det inte exakt som jag ville, nej men då kanske jag kan göra det nästa gång. Kan jag göra det på ett annat sätt? Eller? Men då, vad jag hör nu det är att erfarenheten är att ni nu formulera en organisation där tilliten, att där ni liksom delegerar och litar på att den som tar uppdraget gör det eller meddelar om man förhindrar att göra det. Så det är väl en utveckling av nätverket eller organisationen skulle man kunna säga. Och det vi kanske inte har gjort liksom, i vårt liksom, gemensamma arbete, vi har varit dåliga på liksom, att följa upp och analysera vad som har varit bra och vad som har varit dåligt. Och hur kan vi liksom göra det annorlunda sen? Det har vi inte varit så himla duktiga på. Utan det har vi liksom lite sop under matten. Ja, vi gillar ju alltid att bestämma om och hitta på nytt. Så tror vi att det är lösningen. Och egentligen så tror jag vi går aldrig till botten. Vad var problemet där? Och så ändra där. Utan vi ändrar liksom ytligt. Men då byter vi bild. Eller, ja, så. Då ser vi ytterligare ett löfte. Det är det att ni utvärderar med de resultat som blir. Så att, och drar slutsatser av det och tar med det till nästa beslutsnivå. Så att säga. Då har vi talat om att ni ska sätta upp, eller ni har satt upp en, nu kanske en arbetsmängd på 100 prenumeranter. Vi har pratat om en organisation som ska fördela ansvaret tydligare, ge mandat, utvärdera. Och då är det ju frågan då, okay, vad gör vi? Kan vi ta några konkreta saker? Hur når vi de här 100 prenumeranterna? Monica pratar om annonsering. Vad är det mer ni gör? Sen kan vi gå till André och höra lite grann vad han skulle ge för förslag till vad man skulle kunna göra. Lite fundering, ni har ju massor mer i bagaget. Jag vill prata om att göra mer direktutskick till utvalda företag till exempel. Där det är... Vi tror att det skulle kunna vara en bra produkt på till exempel fikabord eller just det med sylt. Mm. Och då direkt och skick som brev har vi pratat faktiskt. Ja. Med ett fysiskt brev. Ja. Just för vi tror inte så mycket på kanske mailkommunikationen. Alltså det vet vi ju själva hur mycket
mail man får om olika erbjudanden från någon man inte överhuvudtaget har haft någon relation med tidigare. Man slänger bara allt. Alltså man orkar inte se på det. Får man ett fysiskt brev så kan man ju tänka, jag menar, då öppnar man ju faktiskt på riktigt. Men det är ju lite, vi famlar lite, vi vet väl inte riktigt heller vad som kan vara effektivast. Ja, men ni har idéer i alla fall kring vad ni skulle göra. Ni har ju ett antal kanaler, ni har Facebook, ni har en kundlista som är ganska rejäl på Highrise har jag sett. Att där finns det ju mycket kunder som ni har träffat under, under årens lopp. Ni har befintliga kunder. Mm. Men vi har ju våran webbshop också. Ja. Och ni har just det. Som också som är i det här att behöva, den har vi byggt, vi har lagt in den fungerar, men vi har inte marknadsfört den. Och den är ju också en marknadsföring. I den finns det också möjlighet att köpa alla de här paketen som vi har på ett sätt. Den är ju både en försäljningskanal, men i dagsläget kanske främst också en marknadsföring. Så. Och jag tror faktiskt en sak till som är viktigt, det är ju att vi, eller två saker tänker jag på. Det ena är att vi, jag tror att vi ska professionalisera oss som inte bara ett nätverk utan faktiskt ta det här på allvar, som om vi inte har gjort innan. Men i alla fall, alltså mer utifrån ett företagstänk där vi kanske är lite mindre snälla. Vi har ju inte ens varit väldigt snälla mot varandra, tror jag. Och där tror jag det. Och det kommer av det här med att man delegerar och har ansvar och har tillit till att det ansvaret hålls. Så det känner jag, det tror jag är jätteviktigt. Alltså nästan man skriver under, nu är det här som gäller. Och sen tror jag vi tar med oss att vi har dålig erfarenhet av att vi ska ringa kunder. Ingen av oss har egentligen lust med det. Och då har vi har inte lagt något förslag på att någon av oss ska sitta och göra det som en försäljningsstrategi. Utan den har vi lyft bort och så försöker vi hitta några andra saker som vi känner oss mer trygga med. För det finns ett drag som jag, nu kommer vi tillbaka till organisation, men jag tror att det här med att man brukar säga att delegera ut i öknen. Nonismen brukar man prata också. Att, ja, men någon gör det här. Om vi säger så här att alla ringer, vad brukar det innebära? Ingen. Mm. Att ingen ringer. Du tar ansvar. När ska det vara klart? Vad brukar du säga, Carina? När, hur... Var, vem, varför, vem, när. Ja. När. Ja, det är fem frågor i varje fall. Som det är rätt bra att besvara då. Mm. Hur det ska göras och när det ska göras och varför också. Ja, just det. Tänk att säga, okej, 100 prenumeranter. Varför skulle 100 personer vilja prenumerera på er låda? Varför skulle man inte vilja göra det? Ja. Säger jag ja, man blir tjock. Det finns faktiskt de som bygger berg av marmelad, om du inte visste det, som älskar sylt. Och de 100 borde vara ganska lätt att hitta, tycker jag. Ja. Alltså vi vågar vara öppna och titta liksom när man annonserar. Ja, men det här gav ingenting. Då får vi försöka någon annan metod. Ja, men vilken historia. Alltså, jag förstår det, jag hör det du säger. Mm. Men alltså, det ska ändå vara så här. Vad är det för historien ni berättar då för mig som ska bli prenumerant? Det är så att det här måste jag ge bort. Vad är det för historia ni ska berätta? Vad är det jag ska uppfatta? Vi löser ju ett problem när du ska ha ostbrickan där på fredag kväll. Okej. Okay. Den kommer. Eller när du får fika gäster och inte vet vad du ska ställa fram. Lite hårt bröd brukar alltid finnas hemma. Och så sen har ni löst problemet. Okay. Och så presenten när du ska gå bort på lördagen då. Ja. Nej, men vi ska bli bättre på att tala om, kanske göra med paketlösningarna som vi har, bara snuddet vi inte gått vidare med, att vi ska göra en speciell order för ostbrickan, en speciell för frukostbordet. Det är bara sånt vi har bara pratat och har inte liksom kommit vidare med det. Min älskade. Och en ingång, ja, men som en ingång kanske är till äkta sylt. Det kanske är en kund som köper en burk som man liksom skickar till sin flickvän eller pojkvän som älskade svärmor. Ja, till exempel. Typ. Och det tror jag tror mer på det, kanske den ingången att det är en kanske inte så jättedyr sak som blir ingången och då får man smaka på den här fantastiska sylten och marmeladen. Så vad ni säger är att dels att jag löser ditt problem. Mm. Du är alltid en succé hemma. Det andra är att ni har den givna presenten. Andrea, vad är mer för något för argument vi ser? Jag kan börja med att
inte hålla med Eva som sa det här med skicka ut mejl och det här, det är ingen som öppnar det och sånt där. Men det här handlar om det, vem som får mejlet och sådär. Så att jag, den här kommunikationen, ni har ju faktiskt rätt många ambassadörer, fans, folk som faktiskt älskar det ni gör. Och det är ju en kraft som ni kanske inte har använt ännu. Hela den armén av syltnördar, syltälskare som finns ändå. Ni har ju det ändå. Ni ser bara på Facebook hur många gillar-markeringar har. Ni ser bara som liksom, ni har ju syltklubben och det finns säkert en ännu större cirkla som ni kan utnyttja där. Och sen tänker jag också på en annan sak vad gäller... ibland känns det som ni letar efter någonting att kommunicera för att tala om skillnaden. Och jag har ju flera gånger tjatat på att det som är eran vardag, det är det som alla vill veta. Det är det som skiljer er från Bob. Det är det som skiljer er från Önnos. Det är eran vardag. Det ni gör varje dag. Det som ni tycker är självklart och lite liksom alldagligt. Det är det som får mig eller får Hans eller får någon annan att wow, det här, jag vill köpa det här. Jag vill betala det här extra för det mervärdet som faktiskt ni tillför. Och oavsett vilka idéer ni har, så att säga, ifall det är annonser, artiklar eller alla de här idéerna som ni har på listan och som ni kommer fram till, är ju, grundar sig ju, de idéerna måste ju ha ett innehåll, en krok, en så att säga, en passion någonstans, som skiljer er från en industri, så att säga, tillverkare. Och kan inte ni motivera varför ni skiljer er från från en stor industritillverkare med stor aluminiumfat som då rör sig på det sättet mot den här koppargrytan eller och så vidare och så vidare. Ni har ju många som helst argument för det. Då bryr sig inte konsumenten om, då köper de det billigaste såklart. Mm. För att de ser inte skillnaden så att säga. De kanske kan smaka men inte, de har inte den tiden eller den uppmärksamheten att smaka skillnaden då. Sen är det ju som jag säger också att det finns de två största bitarna så att säga är då eran vardag, men också att ni har en guldgruva, en skatt i det som ni redan har upparbetat, eran webbsida, den webben som ni har, alla dessa texter om sylt, alla dessa ni har Syltakademin, ni har texter om er själva alltihopa, men Syltakademin, man bara öppnar och går in där och tittar, det finns ju jättemycket information där att ösa ur. Så egentligen skulle man kunna bara den syltakademin som ni redan har skulle kunna säkert alstra ett par hundra riktigt bra sociala objekt på Facebook, på webben, ni lyfta fram det på webben i era egna kommunikation när ni står antingen när ni är på bondens marknad eller när ni twittrar eller vad ni gör, instagrammar eller allt detta så att säga. Så att det finns en väldigt, väldigt mycket att ösa ur. Så där behöver ni inte uppfinna någonting nytt. Vardagen och det ni redan har tagit fram, som redan är välskrivet, som redan är välformulerat ändå. För där har ni har ju otroligt mycket tänkt där, därifrån. Mm. André, menar du då när du säger det här med att förmedla vardagen, som är spännande, att förmedla den kunskap som redan finns på webben, att de här lådorna då, för nu pratar vi prenumerationssystem, att de skulle vara bärare av den här informationen ut till kunden. Det är ett väldigt bra exempel på en bärare, tycker jag. Alltså det är mer värde man får. Och där tycker ni verkligen har gjort ett bra jobb. Det är nästan som att packa upp en ny iPhone liksom, när man får den. Alltså det man får, det är spännande, det är roligt, det är välförpackat, de kommer fram hela och rena, man säger så, de är inte krossade, de är jättefina. Och det är ju som en presentförpackning som de är i, som också kan lyftas fram mera, att det faktiskt är redan en present att ge bort. Både de här syltjuvelerna en och en, men även så att säga om man ska gå på storfin middag, på Nobelmiddagen, då tar man ju med sig hela lådan med de tre juvelerna, tre olika smakerna. Som dessutom har det här mervärdet i form av brevet. Så att säga. Så jag tror att brevet som kommunikativ övning är ju ett bra exempel. Kan du göra så i all kommunikation så kommer ni väldigt långt. Mm. Men om du tar din mindmap du har framför dig där med alla kommunikativa alla vägar där. Om du nu utifrån det samtal vi har haft om prenumerationen skulle ge en rekommendation för framtiden. Att hur ska vi få 100 prenumeranter?
Alltså, vad skulle du rekommendera där nu? Förutom det du har sagt, att lyfta vardagen, alltså de olika värdena. Men vilka kanaler ska vi föra ut det här? Jag tror rätt mycket på det som ni inte har gjort så mycket på senare tid. Det här, varför förklara, det här är en slags idékarta över saker som man kan, som ni redan har, resurser som ni redan har och idéer hur man kan sprida dem. Och jag tror på det personliga mötet. Och det personliga mötet kan man ju då, det är så mycket lättare att få via ljud och via bild eller via video än ett inlägg på Facebook bara med en text. Så jag tror att när ni har de här så enkelt som att spela in en argument. När ni spelar in argument, varför? Så blir det ju som att tala direkt till en potentiell prenumerant. Mm. Och det är lite nytt. Det är lite roligt. Just så spelar de in, gör de en video. Liksom, har de, till och med om man skulle tänka videoblogg. Syltklubbens egna videoblogg. Perfekt. Alltså, förutom brevet så finns det, så har ni dessutom en filminspelning där ni argumenterar och diskuterar, kanske även med sinsemellan, vad det är som att utbyta av erfarenheter är det mellan i kombination med det. Det vore ju faktiskt en rätt bra, när ni ändå träffas. För ni, då kan man ju säga så att ni kanske träffas, ni ska träffas varannan månad. Förutom att ni, när ni gör, bestämmer vilka syltor och alltihopa, så kanske ni, det är kanske det man ska göra. Som är bara som en idé. Mm. Så. Det finns naturligtvis flera, det finns många som helst så att säga, men jag ser det, att det kan kombinera det att ni ser det som arbetsverktyg för er själva också. Så man skulle kunna tänka sig, alltså med det här följebrevet så kommer det också en länk till en ljudfil som, precis, man kan, eller en video, eller video som, precis, man kan lyssna av. Mm. Kan det verkligen vara något? Verkar det inte väl, lite väl modern? Vad säger ni? Vi gillar ju det, ja, att ligga i framkant. Är det något ni skulle kunna haka, absolut, på och göra en sån sak? Jag tycker, lära oss lite. Ja. Vi har ju provat att göra ljudfiler och det är svårt alltså. Det är svårt. Första gången är det alltid svårt. Klart att vi kan lära oss. Det är ju, för återigen måste komma ihåg, det här är ingen kostnads. Alla har tekniken i era. Ni har det. Jag vet. Så att ni måste gå och köpa ljudutrustning. Ni måste köpa. Allt finns ju. Och jag menar, det ställer ju inte krav på att det ska vara valvaka liksom, täckning så att säga. Det är inte det du frågar om. Det räcker med headset, så knappt det, men headset spelar ingen roll, för det syns ett headset, iPhone headset i bild. Barnen får bra ljud. Så att, det är tid att sätta sig in i det och tid att leka och våga leka. Så, för det är inte tråkig upplevelse, det är ju faktiskt rätt roligt att hålla på och leka så där. Där kan man hämta inspiration ifrån. Jag har tagit in på Instagram, så har jag Jamie Oliver. Han är väldigt duktig på det här. Mm. Och så lägger han in små, små snuttar. Och den kan alltså vara 3 sekunder. Så säger han bara en sån här liten hälsningsfras. Liksom. Eller kolla här vad vi gör. Och så liksom pekar han bara på någonting. Som är väldigt, om ni inte har honom på Instagram, så kolla. Ja, för där kan vi verkligen hämta Jamie inspiration. Jamie Oliver har från ungefär 6000 gilla på 2 minuter. Ja, han har det. Jo, precis. Det är ett mål. Ja, men det är väldigt bra exempel, för det behöver inte vara en kvart. Det behöver inte vara en timme. Det skulle kunna vara ett par minuter bara. Mm. Eller till och med, precis som du är inne på, om man har 10 sekunder. Mm. Fine. Mm. Jättebra. Börja där. Och börja enkelt. Och inte ha så jättehöga ambitioner kanske med hur texten ska läggas och så, utan mer intuitivt kanske. Och när ni väl har gjort det, så läggs det ut på Facebook. Och då kan ni även göra, så Monica, du har ju diskuterat Facebook-annonsering och sådär. Då har man ett socialt objekt som faktiskt kan lyfta. Ett vanligt inlägg som säger, nu har vi gjort ny syltsort. Kul. Ja, det är trevlig information. Men jag tror inte den får lika många klick. Nej. Som att det är en kort video med senaste prenumeration Syltklubben. Där ni sitter och diskuterar smakerna och vad ni har kommit fram till. Och vad som kommer kanske tisa för vad som kommer nästa gång. Så vi har ett ord som jag triggar mig, som jag tycker vi kan föra vidare då, att lek. Tekniken ligger, och en ytterligare så att tekniken ligger i fickan. Alltså det är så tillgängligt idag, och lek, undersök, och det är väl det som du säger också, det är vardagen, det är ju oss. Vi är inga professionella filmstjärnor, vi är ju liksom sylthantverkare. Och det är en styrka. Och det är en styrka, det är det som är att våga då visa sig i det kontexten. Det är ju det någonstans där som ger liv åt det också. Då. Så lek mer. Alltså jag tänker, det här är jättehärligt att känna lek. Och då känner jag gärna att det finns en spärr i gruppen eller hos oss personligt. Nej, men vad fan, vi ska ju sälja.
Har inte tid att leka. Nej, men alltså, håll med mig. Eller är jag helt fel? Jag känner att det finns en sån... Alltså, vi har ju tagit upp lite de nya teknikerna. Nej, men okej, men ska vi inte bestämma att du ringa till de här fem istället? Alltså, vi hamnar ju tillbaka i någon slags tro att, det, att vi inte hinner hitta på något nytt. Är det inte någon prestationsspärr? Jo, det finns spärr. Att man ska göra en sån jätteklok och smart text. Att man måste säga så jättebra saker. Och att man känner att det måste vara lite fylligt och så. Mm. Jag vet inte. Hur många är det som har sett t-shirten? Den är ju så... Ja, precis. Lekfull. Lekfull. Det var på Formex-t-shirten. Ja, Formex-t-shirten. Mm. Nej, men jag kan absolut hålla med det här. Liksom, att man kan känna sig... Man är inte van att stå framför, liksom, hålla kameran framför sig och säga någonting. Liksom. Så ska vi lägga ut det här också. Så tittar man på det så tycker man att man ser... hur knäpp ut som helst. Liksom. Vem vill titta på det här? Man ser ut som man ser ut. Ja, vad ni än säger om syd, så kan det inte vara fel. Det som är... Och jag tror att det är så att ni ser vardagen. Mm. Det här är inget märkvärdigt heller. Mm. Men allt ni kan ha att säga om sylt är jävligt märkvärdigt om man får svära på video. Mm. Jag har redan en idé vad jag ska göra. Men alltså är den här tröskeln där som Helena är inne på, att när man gör det här inlägget på Facebook eller man gör det, så ser man inte det. Man riktigt får inte in det under huden att det här är ju faktiskt en del av hur jag bygger mitt varumärke. Mm. Eller bygger vårt gemensamma varumärke. Och det är liksom varje sån pusselbit ger ytterligare ett värde. Och man tystnar där, ingen bra sak i det här sammanhanget. Har vi ytterligare någon, liksom, någon litet sånt här tips innan vi går över till nästa lilla... Ja, det enda som jag tänker på, det är ju så att säga, just för era sociala medier generellt sett, att om ni upplever att det är en slags tröskel att prova och lägga ut saker och testa alltihopa, så är det bara att testa och prova och lägga ut. Jag menar, det finns inga fel. Man kan ju ta bort det också om man tycker att det är oerhört pinsamt. Så jag tror att det kommer ju underlätta, förutom massa idéer som vi har och vi kan diskutera. Så jag tror att det grundläggande är att komma över den där tröskeln och prova att lägga ut och testa. Gör man bort det så gör man bort det. Men det måste vara. Men håller ni er till det som är sant, det vill säga det som är det som hantverket är som ni. Alltså, det kan ju inte bli fel. Alltså, jag har svårt att tänka mig att det kan bli fel. Och som sagt, om det blir fel, då kan man ju ta bort det. Ja. I alla fall. Men jag ser det som osannolikt att det kan bli fel om någon av er lägger ut något. Fel tror jag inte att det blir, men man kan ju tycka att det blir... Själv tycker man nog att det blir mer pinsamt än att se sig själv än att se de andra. Så det är väl där prestationsspärren är. Ja. Men så nu har vi ett par pusselbitar för att ni ska kunna få 100 prenumeranter. Alltså, ni har pratat om organisationen, tillit, utvärdering, också en lek. Använda den moderna teknik som ni faktiskt säger att ni tycker är väldigt kul att jobba med. Och våga gå över tröskeln och börja kommunicera vildsint, höll jag på att säga, kring prenumerationen. Ska vi lämna den där hän då och önska lycka till när det gäller prenumerationen. Vi ser fram emot att det blir en riktig hit snackis. Och då går vi till nästa, och det är ju en som ni också, vad jag förstått, ett par stycken har bestämt er för att ni ska fortsätta med gemensam försäljning, alltså mer utanför prenumerationen. Och där är det Monica och Ann-Sofie som har bestämt sig för att gå vidare med den delen. Ja, precis. Det har vi gjort. Kan du berätta för oss? Vi har ju försökt att ha en gemensam försäljning. Och där har vi liksom lagt ut på alla att alla ska sälja. Och det har vi misslyckats med. Det är ju bara så. Så våra största försäljningskanal har ju egentligen varit via Formex. Där vi har hittat nya kunder och behållit de gamla. Men det kommer ju inte igång riktigt med försäljningen där. Då såg vi både Ann-Sofie och jag när vi började prata att ha en grossistförsäljning. Vi har redan en grossist och det är en som är intresserad. Eller har varit och hoppas att de är det fortfarande. Så att där kommer vi gå vidare. Så ni kommer, det är ni två som går vidare med den gemensamma försäljningen då? Ja. Och ni andra avstår från den? För att, som det är nu i varje fall. Okej. Okay. Mm. För att ni tycker inte ni har kapaciteten, eller för att ni tycker det är roligt, eller för att... Ja, för min del är det ju
För att jag inte tycker att jag har kapaciteten just nu. Mm. I alla fall. Ja, det kan jag säga för mig också. Jag vill fokusera på prenumerationen och den egna försäljningen hemma vid med min form av andra försäljning. Med samma argument för Yvonne och Eva, eller? För mig känns som nu vill jag växa med alltså chatten på mitt eget varumärke. Mm. Mm. Och sen satsar jag på försäljning hemma mer, alltså av äkta sylt. Mm. Är det samma? Ja, jag har nog tagit, jag känner att det är inte min grej att sälja via grossist. Så. Jag har hellre färre återförsäljare och en relation med dem än att ha många. Det är där jag står nu och då är det bättre att släppa det och de som vill jobba med det gör det utefter deras förutsättningar. Mm. Men då tänker ni koncentrera er på ett par grossister då för att få... Är det för varför den strategiska liksom tänket då, Ann-Sofie? Ja, dels tycker vi att det är bra att vi kan planera mer. Alltså man får iväg många lådor förhoppningsvis på en gång. Och ja, det passar in. Det passar in förhållande till det egna eget varumärke. Ja, okay. Ja. Det blir ingen konflikt då. Utan då koncentrerar ni äkta sylt till ett par grossister som ni inte jobbar med annars. Precis. Okay. Och sen går vi vidare vart efter. Vi vet ju inte vad det blir av det här. Sen ser vi vad som händer och eventuellt går vi vidare med någon mer vart efter. Mm. Mm. Men är det här också då minimerar ni behovet utav säljarbete om jag kan förstå om ni koncentrerar på par. Mm. Så ni behöver inte lyfta luren så ofta. Nej. Och det är ju det man betalar för i den änden. Att få en grossist. Ja, att de tar hand om försäljningen. Ja. Andrea, vad skulle du säga då? För har du något råd till de som har valt att gå vidare på den vägen? Att nu jobba mot några grossister som de vill, utvecklas tillsammans med? Jag tror att de behöver ju också, de behöver ju, grossisterna behöver ha goda argument, goda så att säga, vad är det som gör er unika? Och då faller vi ju tillbaka på många av det som vi redan har diskuterat såklart. Och där ligger ju också, de vill ju kunna kommunicera ut i sin tur varför de vill sälja vidare den sylten. Så att det är ju liknande övning fast med kanske ett steg till då egentligen. Och då kanske man måste renodla det ännu mera och se vad är det verkligen som vi vill. Då måste man kanske smalna av, antar jag. Men det är också beroende på vad det är för grossist. Jag vet inte vad ni har för erfarenhet med grossisterna och den typen av kommunikation. Eller den, att ni lämnar över, ger dem råd om hur man ska kommunicera era. Alltså vi har ju inte så mycket erfarenhet av det. Vi har ju precis startat. Eller ja. Men som sagt, jag tror att det är samma problematik. Mm. Fast kanske nästan i enklare form. För de måste ju förmedla det i sin tur. Mm. Så det blir en person, eller alltså ett led emellan. Då. Ja, precis. De måste ju kunna kommunicera ut till sina kunder sen. Precis. Vad är det de köper. Mm. Så att... Och då gäller det verkligen att hitta essensen. Helena, du tänkte... Nej, jag tänker att det måste ju absolut hjälpa grossisten att sälja in. Jag menar, vi har ju haft några erfarenheter av någon grossist som kanske inte har sålt så mycket som vi hade hoppats på. Och jag tror att en del av det handlar att de inte vet hur de ska kommunicera det här. Som är ett annat. Så att det är ju en uppdrag där också, men också kul. För att jag menar, varumärket, får vi ut varumärket så kommer det här att stärka oss allihopa. Så att det är därför på något vis, även om ni gör det jobbet just nu, så stärker ju det. Liksom det stärker er att vi har på våra gårdsbutiker. Alltså, det är ju absolut. Att varumärket syns. Mm. Jo, och jag vill vända tillbaka till det vi pratade om förut. Om vi vill bli flera så är ju det också en möjlighet att om det kommer någon ny. Mm. Att man liksom... hittar olika former som fungerar. För det kan ju också vara det som lockar i. Får någon annan att säga tacka ja till äkta sylt. Mm. Men jag känner någonstans när vi tittar tillbaka på de här tre programmen och analysen vi har gjort ut äkta sylt, så någonstans har vi kommit, när vi kommer hit nu
så har var och en tagit sin utgångspunkt i sig själv. Kan man kännas tydligare. Alltså nu är ni de två största företagen i den här grupperingen. Ni har bestämt er för att grossistförsäljningen är en väg för oss. Mm. För vi vill på ett ganska enkelt sätt få väg lite större volymer. Mm. Och de andra tackar nej till det. För man har andra visioner. Och men gemensamt har ni sagt att prenumerationssystemet. Så någonstans har ni nu ändå på en ganska lång omväg hittat tillbaka till sig själv var och en kanske. Och det kan man ju fundera en del kring. Mm. Men det kan ju vara en gå hem till sin kammare och göra. Men det är en intressant ändå på vis början på framtiden. Att nu har ni renodlat vilka som går vidare med vad. Och men ändå har vi kvar nätverket och varandra som är, ja. Jag tycker det är... Mm. Och det är väl en del av det som Yvonne säger, att det är kanske nu ni kan börja gilla olika. Förut har ni, när ni försökt sätta i samma båt, då har det varit lite svårare. För då har det inte varit tydligt att ni skulle vara olika, utan ni har formulerat ungefär samma mål. Men någonstans botten har ni varit olika. Nu kan ni börja vara olika och säga det. Att, det här står jag för, det här gör jag. Mm. Jag hoppas det känns så, ja. Så, men det du sa, Andrea, nu är att till grossisten är renodla historien, alltså verkligen skala av tills man kommer till kärnan, så att de har en lätt historia. Ja, man måste servera dem bra bollar, kanske en i taget. Mm. För i vanlig kommunikation så kan du kanske köra ut flera olika bollar och nå olika typer av målgrupper eller personer som kanske gillar vissa. Men i det här fallet så tror jag att det gäller att servera en boll i taget, så de i sin tur kan kommunicera. Ja, för de får många bollar, då kanske jag orkar inte, det här ska kommunicera den här gången. Så nästa gång ni lägger leverans till dem, så kanske en ny boll som ni bygger på. Och då blir ju en läroprocess hos grossisterna också. Mm. Mm. En liten film kanske? Ja, absolut. Det skulle kunna en välkomstfilm till grossisterna. Det var ju fantastiskt. Mm. Mm. Just det. Där ni två har en antingen diskussion eller att ni diskuterar processen, smakerna, synsätt, vad det nu må vara. Som bara är vänt till dem. Sen får de dela om de vill, men det kanske skulle vara så att man bara vänder sig till dem först. Ja. Det är kanske inte alls en dum idé. Jag tänkte vi skulle börja runda av, men eftersom jag förra gången överrumplade med att säga att jag tänkte gå och ta en runda. Jag tänkte göra en runda igen, men jag tänkte säga det nu så ni hinner tänka. Och sen gör jag en litet avslut och sen kör vi rundan. Och då tänkte jag säga att nu, de som har tagit nu så tid och lyssnat på er i de här tre avsnitten som vi har spelat in om Äkta Sylts resa. Vad skulle ni vilja skicka med till era kollegor, andra hantverkare, som den viktigaste erfarenheten ni har utav de här flera års arbeten ni haft tillsammans? Och jag skulle tycka det var väldigt kul om ni inte sa jag håller med den föregående. Utan formulera en egen, ett eget känsla för vad det är som är den viktiga, som ni skulle vilja skicka med. Och sen skulle jag säga till er tittare då att här från Gastronomiska samtal hos Mattias har tyckt att det var väldigt spännande att få vara delaktig i att borra i Äkta Sylts historia och erfarenheter. Och att vi har kunnat gjort det beror också då på att Länsstyrelsen i Sörmland har beviljat medel till Äkta Sylt och till möjligheten att utveckla varumärket och det gemensamma arbetet. Och det ska de ha stort tack för. Sen ska vi också, Pelle och Björn som har stått bakom kamerorna, ska vi också framföra ett tack till. Som tillsammans med dem testar vi vår spännande ny teknik för att göra den här typen av inspelningar. Så stort tack till Björn och Pelle för att ni får se någonting som är så fantastiskt som oss. Och sen med det så tänkte jag säga då att nu gör vi en liten runda som avslutning. Och när den är slut då så säger vi hej då. Vad vill du, Carina, skicka med? Ja, att man absolut ska försöka och samarbeta. Det tycker jag man vinner jättemycket på. Men också som vi har haft att analysera och lyfta upp. Var inte rädd att lyfta upp, vilket vi ju har jobbat väldigt mycket med och kanske inte alltid lyckas. Men det är fortsätt. I alla fall. Yvonne? Ja, att våga vara sig själv i ett gemensamt sammanhang. Att vara stark i ditt eget företags
då kan man bli starka tillsammans. Ann-Sofie? Mm. Ja, när man träffas så här så liksom är det så lätt att man drar iväg, för det är så roligt och man har så mycket idéer och det är så mycket man vill genomföra. Men att se det rimliga i ja, vad som är rimligt att genomföra, ta lite i taget och beta av. Mm. Monica? Mm. Lite beroende på hur man arbetar ihop som grupp då givetvis också. Men ingen ska vara rädd för att jobba i grupp. Jag arbetar i andra grupper också, vilket är kul. Det är otroligt utvecklande tycker jag att jobba i grupp. Man lär sig väldigt mycket i sitt eget företagande också. Får man inte heller glömma bort. Ta små steg i taget. Känner ni att det blir för mycket? Backa. Och sen reflektera tillbaka. Vad gjorde vi? Har vi tagit besluten nu som vi sa att vi skulle göra? Kom vi vidare eller kom vi inte vidare? Eva? Ja, Monica tog lite av mina ord där. Absolut samarbete med andra. Det utvecklade själv väldigt mycket och det har utvecklat mitt företag mycket. Att bli mer professionell, att prova nya metoder. Ja, bara kör. Jag tänker att det är så, ett samarbete ska vara seriöst. Det är, och seriöst och därmed också att kunna ställa krav på sig själv och varann. Det tror jag kan ge framgång. Och våga. Våga. Yes. Ja, då tycker jag vi, hörni, äkta sylt. Vad gör vi? Vi säger hej till publiken. Hej! Hej!